Runar. Ute på en provtur med nya placeringen av kameran på hojen. Jag tror det ska gå ganska bra det här, för den här ska ju klara av de här vibrationer och sånt där som blir. Så det ska nog funka fint. Får vi se, det blir en tur in till Norrtälje i alla fall. Hem igen sen därifrån, ska vi se hur det blir. Kul att testa i alla fall. Det är lite meck med förlängning av mikrofonkabel och sånt där också. Ja, då har vi åka av Norrtäljevägen. Nu kör vi gamla Norrtäljevägen, genvägen som det heter enligt Hugo. Inte Nortan. Jag tänkte på det också, men i och med den här placeringen som jag har nu, då skulle jag faktiskt kunna ha 12 volts laddning på den också. Faktiskt. Skulle det kunna fungera? Det blir ju bra, då behöver man liksom inte tänka på att batteriet tar slut. Då kan man ha den igång hela tiden. Nu slår jag ju av och på den via telefonen också här, så jag knäpper av den när jag inte filmar. Förstås. Och sen är den lite småknep ibland att få igång. Om man vill filma något speciellt sådär, då är det inte säkert att man får igång den direkt, utan det kan dröja bra tag innan man lyckas. Om man nu inte stannar och joxar då. Kör ett varv i Norrtälje först och så får ni väl följa med till Norrtälje. Vi åker förbi bästa fiket i Norrtälje här, ska vi säga. Här framme till höger har vi där de sitter och myser här. Det är bästa fiket i Norrtälje. Café Hörnan. Kullerstensgator. Gamla brandstation till vänster här. Frågan förut och jag har inte fått något svar då heller. Vad de har gjort för bra ska jag väl kanske tillägga. Men fan har de ställt till det alltid.
vi Farbror Blås headquarter till vänster. Jag har inte tagit i de här båtarna än. Nej, ser inte så ut i alla fall. Fler som tyckte det skulle vara gott med en glass idag. Kundparkering, ja, det är väl vidare. På något sätt i alla fall.